Hej allihopa, jag fick börja ställa uppdateringsvideo på det här spelet och visa hur bra jag har blivit efter. Så jag är nästan 60 miljoner i min fly. Jag är över, över 250 var det, jag är säkert, jag tror det var över det. Bosspantorna av 260 var det. Ja, så ni borde verkligen subscriba för mera videos från mina och Oliver YouTube-kanal, så hejdå!